Då ska jag ta och förenkla b-uppgiften. Jag börjar med att sätta på gemensamt bråksträck. Skriver 6x multiplicerat med 14 7 multiplicerat med 3x. Och så sen kommer jag ihåg att här mellan sexan och xet så är det ett gångertecken och mellan 3an och xet är det ett gångertecken. Och så ser jag, kan jag förenkla någonting? Ja, 6 och 3, här kan jag utföra en förenkling. 6 dividerat med 3, det går en gång, eh, två gånger 3 dividerat med 3 det går en gång 7 och 14 kan jag göra likadant med 14 dividerat med 7 det går två gånger och 7 dividerat med 7 det går en gång Sedan ser jag att jag har ett, en faktor x här och en faktor x här De här båda faktorerna går att ta bort så då har jag 2 multiplicerat med 2 här, det är 4. Och här har jag 1 gånger 1 som är 1, så resultatet här då är 4. Så ska jag starta och göra en ny inspelning och visa hur jag kan, hur jag kan räkna det här med datorprogrammet Maxima.